Då rullar vi här. Och då är första frågan, vem är du och vad har du gjort? Jag är Diamant Salihu, jag är 39 år och är journalist. Och det jag kommit att specialisera mig inom i mitt ämne är gängvåldet. Hur konsekvenserna är av gängvåldet och framförallt det som jag intresserar mig mycket för är hur konsekvenserna har blivit på de barn som växer upp i våldsdrabbade områden där det tyvärr har blivit lite för normalt med skjutningar, med massa mordplatser som de här barnen måste passera på väg till skolan, till tunnelbanan, till bussen och så vidare. För mig är det viktigt att konkretisera konsekvenserna för att man också ska förstå vad det här innebär också på sikt för nästkommande generation. Och jag tror att om man bor i ett annat område där man inte har det här i sin närhet, så är det svårt att relatera till vad det här får för konsekvenser. Och genom att beskriva konsekvenserna genom barnens perspektiv, så tror jag att vi också kan identifiera oss lättare och faktiskt känna med de människorna som bor i dessa områden och faktiskt också utifrån oss själva se vad vi kan göra för skillnad. Jag har jobbat som reporter sedan jag var 16 år, från lokaltidning till rikstidning och till nu SVT. Men också som författare, och det är genom att jag har själv vuxit upp i ett socioekonomiskt svagt område, men också som reporter varit i många av de här områdena där jag har mött unga killar och även tjejer som jag pratat med som är födda i Sverige som ändå inte känner att de är en del av Sverige. Och som också, trots att vi har mycket gemensamt, ändå har kunnat växa upp i så totalt olika miljöer. Och det som har blivit min insikt är att vi har ett otroligt segregerat land med segregerade öar, och i de här öarna så har vi också otroliga problem med bland annat det dödliga skjutvapenvåldet. Och i takt med att det här har blivit ett växande problem, så har också mitt engagemang som journalist vuxit, och jag har känt mig otillräcklig i journalistiken att berätta vad som händer och varför. Och det har gjort att jag har velat mer och mer borra ner mig i de här frågorna för att försöka förstå och också hjälpa människor i vårt samhälle att förstå bättre. För förstår man mer vad det är som händer, så kan fler bli delaktiga och också hitta lösningar på de här sakerna. Det har varit som svårast när jag träffat barn som är i 10-årsåldern och som inte riktigt kan föreställa sig vad de ska göra när de blir vuxna. Och det för mig är obegripligt att det ska behöva vara så i Sverige. Att som i svaren jag fått från de här barnen, att jag vet inte, för jag kanske kan dö för att det skjuts där de bor. Jag tycker att det är otroligt orättvist i Sverige. Överhuvudtaget så är det otroligt orättvist vart man än lever. Men det är inget som man ska förvänta sig i vårt fina välfärdsland Sverige. Att det här ska bli någon sån normal vardag för våra barn. Och när jag upplever de mötena, så är det som också svårast. För jag vill verkligen att andra ska förstå konsekvenserna av det här våldet. Jag hittar drivet genom att jag känner mig övertygad om att jag gör någonting som är meningsfullt. Nu är jag dessutom själv pappa till en 13 månaders dotter. Och det ger mig ytterligare en mening att jag vill att det ska vara bra för hennes framtid, men också alla andra barn som växer upp. Jag och hon är lyckligtvis privilegierade idag, men jag tycker att alla barn som växer upp i vårt samhälle ska ha samma möjligheter att kunna drömma, att kunna göra en klassresa, att inte behöva vara oroliga för att skadas på väg till eller från skolan. Och med vetskapen att jag kan bidra till att göra de här miljöerna mer begripliga för en större allmänhet, att jag kan bidra med att folkbilda,
Det gör mig otroligt motiverad och driven i att fortsätta. Det känns otroligt hedrande och jag känner mig jätteödmjuk inför att vara en av tre nominerade tillsammans med personer som också gör otroligt viktiga saker som är förebilder också för mig. Jag hoppas att den här nomineringen kan bidra till att ytterligare sätta fokus på de här frågorna som jag brinner mycket för. Att man pratar om dem, att det väcker diskussioner i fler forum än de jag hittills har varit i och pratat om det här. Så förhoppningsvis kan detta bidra till ytterligare diskussion och också till ett samtal om hur vi faktiskt ska lösa den här situationen så att det blir tryggare för de barn som växer upp med det här våldet i sin närhet. Den viktigaste lärdomen som jag tar mig från Raoul Wallenbergs gärning är att alla kan vi göra någonting och alla ska vi göra någonting. Det är så otroligt lätt att vi hela tiden skjuter ifrån ansvaret på någon annan. Att det är någon annan som ska lösa det här. Att det är politiken, att det är polisen, att det är föräldrarna, att det är barnen och så vidare. Men nu har vi en sån här situation som vi har och det ligger i våras allas ansvar, mitt och ditt, oavsett vilka vi är, var vi kommer ifrån, att faktiskt försöka göra vårt bästa för att skapa ett tryggare samhälle för alla. Det jag skulle säga till mig själv som ung är: ge inte upp. Det finns många människor där ute som kommer att hjälpa dig, som kommer att tro på dig oavsett vad andra säger just nu till dig. Det finns många där ute som ni kan sträcka ut en hand till och som kan kratta banan för er. Jag kanske är en av dem om ni vill sträcka ut er hand till mig. Så ge inte upp. Tro på er själva. Hur ser jag på framtiden? Jag är i stort sett optimistisk inför framtiden. Med vetskap om att just frågorna som gäller skjutvapenvalet, de kommer vi att kunna hantera på sikt. Men att det kräver långsiktiga åtgärder där vi är eniga politiskt i vårt samhälle om att vi tillsammans kan agera och hantera det här. Och att vi tillsammans är den stora majoriteten, den stora kraften som kan förändra om vi vill förändra. Och det gör mig optimistisk med den vetskapen. Sen gäller det bara att vi också är eniga. Och tyvärr så är det en bit kvar.